Vilda bär har ju en väldigt, väldigt hög kvalitet. Speciellt för farmaindustrin så är vilda skandinaviska blåbär, ska vi säga, är väldigt högt rankade. Vi befinner oss i Arvidsjaur som ligger i norra delen av Sverige, i Lappland. En väldigt bra läge för blåbär och lingon. Skogsbär kan man säga. Bärsäsongen händer i slutet på juli. Det är då du kan skörda de här blåbär, lingon, hjortron. Sen då kommer snön och vintern och då finns de inte mer. Bärplockare lever ju egentligen ganska hårt liv, för de gör ju ett jättejobb. Här kan regna, här kan vara väldigt kallt. Det är mycket mygg. Visst, du har jättemånga dagar då här är väldigt, väldigt fint väder. Och då är det ju trevligt att vara ute. Du är din egen chef, för du får betalt efter din prestation. Nej. I bästa fall så kanske du kan plocka upp till 100 kilo på en dag. Då vi tar emot bären så gör vi först en kontroll på grund av dess innehåll i form av antioxidanter. Så att vi inte liksom köper någon dålig vara. Och det där tar man prover på för att kunna se hur höga värden du har på antioxidanterna. Man brukar prata om att 0,36 är ett värde som är det lägsta liksom. För att det ska vara godkänt för farmaindustri. Och våra värden brukar specifikt i år ligga på 0,39-0,42 någonstans. Vilket är väldigt bra. Det ser ut som det ska börja regna snart. Sen fryses de här bärarna väldigt omgående i vad vi kallar för en chockfrys. Så vi kan frysa 50 ton per dygn. Och det är viktigt att göra den processen väldigt snabb för att du ska få behålla kvaliteten på bären. Det är ju så att vi befinner oss ju faktiskt i norra Sverige, mitt i Lappland. Där vi kan få ända ner till minus 40 grader. Frost har funnits väldigt länge. Vi har hållit på med det här sedan barnsben. Vi har vuxit in i att det här med vilda bär. Och det krävs en väldigt, väldigt hög kunskap för att kunna hålla på med det här. Rensprocessen består av flera olika steg. Det första steget då tippar man i bären i en kvarn så att det inte finns några klumpar, frysta klumpar. Efter det så transporteras bären till en fläkt som tar bort alla lätta små pinnar, blad, försvinner i det steget. Nästa steg är en maskin som tar bort skaft och givetvis även små pinnar som är kvar. Och i samma veva transporteras de fram till nästa steg. Det här är den viktigaste punkten vi i princip har. Här är en färgsorterare. Den här maskinen är väldigt avancerad teknik och den klarar alltså av att se skillnad på färg, form, storlek. Han använder idag alltså kameror och även laser. Så den tar ju bort sådana defekter som du inte vill ha i din produkt, så som pinnar, glas, stenar. Ja, därefter har vi faktiskt någonting som vi kallar för okulärbesiktning. Där vi har två personal som sitter och kontrollerar alla maskiners steg, att de har funkat. Och är det någonting som inte maskin har lyckats ta bort, så tas de bort manuellt. Efter det så har vi en ytterligare kontrollpunkt i form av en röntgen. Det är väldigt svårt för ett mänskligt öga att kunna se skillnad på en sten som är blå jämfört med ett blåbär som är blått. Och den här röntgen den klarar av att se defekten ner till 1,2 mm. Efter det då har du ett rent bär. Ja. Så här ser alltså våra bär ut när de kommer direkt från skogen. Kan innehålla allt från pinnar, stenar, skräp överhuvudtaget. Och så här ser våra bär ut när vi då har rensat dem till en färdig produkt. Bärerna i våran skog är ju en jättestor resurs. Enorm resurs. Han finns där varje år och väntar på att bli plockad. Vi levererar blåbär, lingon och hjortron som är plockade i våra svenska skogar. Naturlig produkt
som vi egentligen bara rensar och försöker upprätthålla den kvalitet som den redan har för att sedan leverera till våra kunder.